Hej allihopa! Så ni vet ju att jag gör mina såna här frågestund med Linnea-videos varje månad. Men istället för att bara göra en för januari så tänkte jag göra en tag där ni får veta lite för mycket information om mig. Jag tänkte alltså göra det i tema i tag, så hoppas ni gillar videon så kör vi igång! Vad har du på dig? Jag har på mig en grå tröja och... det syns inte. Svarta leggings! Någonsin varit kär? Nej, inte så här på riktigt. Nej. Någonsin haft ett jobbigt breakup? Nej, inte det heller. Hur lång är du? Jag är 1,78 cm tror jag. Det var ganska länge sedan jag mätte mig nu, men jag är någonstans runt där. Hur mycket väger du? Det vet jag inte riktigt. Jag bryr mig inte så mycket om det heller. Några tatueringar? Nope. Några piercingar då? Bara öronen. OTP. Zeri! Favoritprogram? Jag har faktiskt ingen aning. Jag kollar aldrig på TV, så jag... nej, jag vet inte. Favoritband? Någonting du saknar? Sommaren. Jag vill ha sommar. Din favoritlåt? Just nu är min favoritlåt The Love Club av Lorde. Men jag har liksom massa favoritlåtar hela tiden, så det är lite svårt att välja. Hur gammal är du? Sweet 16! Stjärntecken? Jungfru. Någonting du letar efter i en partner? A good sense of humor. Favoritskådespelare? Svårt, men jag tycker Jennifer Lawrence är bra, Logan Lerman, sen älskar jag typ Adam Sandler och Jim Carrey och sådana där, men jag vet inte riktigt. Favoritfärg? Är det en som fråga? Turkos! Hög eller låg musik? Hög! Vart går du när du är ledsen? Min säng, tror jag. Hur lång tid tar det för dig att duscha? 20-30 minuter. Hur lång tid tar det för dig att göra dig i ordning på morgonen? Från att jag går upp till att jag är redo liksom att gå ut för dörren, om det är så här skola då, så tar det kanske en och en halv timme. Jag är seg, okej? Någonsin varit med i ett slagsmål? Nej, det har jag lyckats hålla mig ifrån. Turn on. Ett fint leende kanske? Turn off. Kaxighet. Anledningen till att du började med YouTube? Jag blev väldigt inspirerad av andra och jag tyckte det verkade kul. Och jag har alltid tyckt det roligt att göra videos och sådär, så varför inte lägga upp dem på nätet? Rädslor? Jag tänkte på det här och jag vet särskilt inte ifall det är någonting som jag är väldigt rädd för. Det enda jag kan komma på är sådana här, vet, fulla gubbar som typ luktar sprit och rök och går runt så här på gatorna ibland som man ser sådana äckliga fullgubbar. De gör mig, jag får så obehaglig känsla när jag går förbi dem sånt. Senaste saken så fick det att gråta. Antagligen när jag tittade på This Is Us-filmen. Senaste gången du sa att du älskade någon? Jag har faktiskt ingen aning, jag säger det alldeles för sällan. Meningen bakom ditt YouTube-namn? Jag hade en blogg då förr i tiden som hette Neas Life. Och så ville jag lägga upp videos till bloggen, så då blev det bloggen Neas Life. Senaste boken du läste? The Hunger Games på engelska. Boken du för tillfälligt läser? Vi började med sån här grej i skolan, så att jag lånade en bok för det. Men jag tror den heter Byta om eller Bryta om. Jag är faktiskt inte säker. Senaste programmet du såg? Hela England bakar. Senaste personen du pratade med? My mommy. Förhållandet mellan du och den personen du senast smsade med? Ja, det är ju min pappa då. Favoritmat? Jag älskar kyckling, lax, tacos, pizza, pommes frites. En plats du vill besöka? USA och Australien. Senaste platsen du besökte? Soffan nere i vardagsrummet. Är du kär? Om inte killarna i One Direction räknas så nej. Senaste gången du blev förelämpad? Antagligen av min bror igår kanske någonting. Favoritsmak på godis? Okej, jag har tre favoritgodisar. Första är meloner, så här sura meloner. Du vet sådana här gröna med rosa i. Åh, vad gott. Och sen älskar jag också Skittles. Jag kan äta Skittles for days. Helst originalet, liksom inte de sura. Och sen så gillar jag också Kinder Maxi med de här chokladsakerna, så... du vet det. Vilka instrument spelar du? Luftgitarr. Favoritsmycke? Antagligen mitt korsarmband. Senaste sporten du spelade? Volleyboll! Senaste låten du lyssnade på? Det var Through the Dark of One Direction. Favoritraggningsreplik? Har du använt den någon gång? Senaste gången du var med någon? Igår i skolan kanske, om inte min familj räknas. Vem borde svara på de här frågorna nu? Du som sitter där, ni får gärna göra den här taggen, det skulle vara jättekul att se. Så om ni kan säga till ifall ni har gjort en video eller någonting där, så ska jag försöka kolla på den. Sådär, så nu vet ni lite för mycket information om mig. Jag hoppas att ni gillade videon, ge er gärna i så fall en tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kolla beskrivningen, följ mig på Twitter och Instagram. Så ses vi i nästa video, ni får ha det jättebra tills dess, så hörs vi. Mm.